Tjena Anders, vad är du nu för tiden då? Fortfarande arbetslös eller? Ja, det är väl klart liksom. Du då förresten, jag bor fortfarande kvar på... McDonalds? Nej, farsan fixar jobb på företaget. Ja, schysst. Schysst. Nej, de vakar ju super hela helgen i alla fall. Ja, eller jag drar ja. Det syns. Ja, hej då. Steken, hur går det? Du, jag träffar Tobbe idag. Fy fan. Snackar de här? Nej, det var väl mest han som snackade. Han var så jävla dryg den killen alltså. Ja. Hade vi aldrig gått i samma klass så hade han inte snackat med allt. Jävla vad vi sitter. Små knegare. Ja, den filmen är så jävla bra alltså. Mådde så att du... De grabbarna visste vad livet gick ut på dem. Arbetsfri och full. Det är min melodi det. Du, har du känt på vattnet förresten? Ja, det är lite varmare än igår. Ja, kanske dags att börja bada snart också. Du, jag sätter inte min fot i den jävla dyphören igen. Va? Vadå då? Sist jag badade, då flöt upp en död fisk. Va? Har du träffat Tompan då? Nej, jag har klockan. Mm. Borde ju vara här nu. Tompa! Ja, vänta, ska jag kolla då. Finns det någon Tompa här eller? Nej, det finns ingen Tompa här. Vad fan Tompa, du vet inte så tål sån där skit. Sen så tycker jag bara ifrån det så får de fått lite ordentligt röka. Nej, så är det inte alls det. Jo, så är det visst det. De bryr sig inte om det. Häng med oss istället och drick bärs. Det är fan så mycket bättre. Och billigare. Nej, men alltså jag har ju tänkt lägga av. Det är väl klart, det fattar ni väl. Sen, jag ska ju på anställningsintervju på McDonalds imorgon. Vadå intervju? Nu måste jag åka in till stan. Men Tompa, vad fan ska du jobba för? Du får inte tid att hänga med oss ju. Drick bärs nu istället. Nej, inte fan behöver vi någon jävla jobb för att vara lycklig. Sen vad tror du Börje skulle säga om vi bara slutar dyka upp där? Eller du slutar dyka upp? Ja, fan grabbar, det börjar bli segt va? Ska vi röra på oss? Ja, jag sitter helst kvar. Tjena grabbar. Läget? Jo. Jag höll på att städa men... Tjena. Ja, då tycker jag det. Tjena Tompas. Ja. Vila med. Bra. Tjena! Det är jag som är Börje. Ja, får se då. Två par. Fan.
Vad hade du Tompa? Det är skitsamma vad jag hade. Du Börje. Det är du som ger nu vet du. Ja. Vad har du Tompa? Jag har ju några idéer va. Imorgon rullar han förbi här med 500 000. Pensionspengar. Ska tala om för en sak jag orkar. Att de som byggde upp det här jävla fittlandet och de där skrynkliga russerna som bor runt omkring mig. Det enda de fick, det var 7 och 9 månader och liggsår. I pensionspengar. Som postbilen och grunden. Börjar den där postbilen har du tjatat om i flera år ju. Inte finns det några pengar i den här. Så varför tror du folk brukar låna banken och inte postbilen? Det får du för fan fråga bankrånarna om. Men jag har en kompis ja, som har en kompis som har kört postbil. Så det är fan om jag är 100 det. Jag börjar. Har du en cig eller? Cig? Ja, cig. Och jag har cig. Jaså, kanske har en bärs åt mig på samma gång då? Det är revolution som gäller och så har det alltid varit. Sverige kan de inte, här är väldigt förmesiga. Palme det var en riktig politiker. Han stod på arbetarnas sida. Men den här jävla regeringen, det är bara en låtsas regering. Det är polsk riksdag alltihopa. Det är rena jävla Mexiko. Det jag försöker säga nu är att det är att fixar en riktigt stor summa pengar, så en jävla massa pengar. Jag ska inte bara gå runt och oroa sig för nästa månad. Jag vill inte bli som Börje. Ja men vad fan, det är väl inget fel på Börje eller? Han är ju schysst. Han är ju schysst. Ja, han är ju världens schysstaste, men i folksögonen är bara en jävla parasit. Det är väl helt sjukt att det ska vara så, men det är så det är. Kompa, du vill inte ta det jävla skiten på McDonalds eller? Just det, gick det där. Det är väl bra snart. Nej, alltså det var för typ, det var väl 2 timmar sedan det där. Ja, hur gick det då? Nej, gick inte så jävla bra eller allt. Jag var ju inte där. Jag drog till glas istället. Men vad fan, tog på sex vegan med den jävla skiten nu. Ja, men vad fan, det bara blev så, jag vet. Jag hade ju ingen form, så det är klart att jag drog dit istället. Men det är väl bara postbilen kvar då? Alltså, jag har faktiskt tänkt på det. Vi kan ju ta den där helt allvarligt. Vi fixar det. Ja, Börje. Ja, nej. Nej, det är ingenting för mig. Dels då att diska nu så har jag inte tid att lyssna på det, på dig nu. Och så väntar jag på pension här och det är inget till det här, tack. Jag har redan skulder till så det räcker. Ja, tack. Hej. Posten! Var är posten? Börje Pettersson han anhåller om att få sin post till handa idag. För igår var det 18 och idag är det 19. Ja, men herr Pettersson ska ha fått allting. Herr Pettersson har inte fått det väsentliga. Han kräver att ni går ner och tittar för min kompis var postbrevbäriska. Och hon hade hittat posten mellan sätena och undersätena lite överallt. Du kan väl försöka och kolla.
du. Jag har tid med det här. Jag vet nog vem det är tid som är räknad. Ja. Vart är du på väg, gosse? Stanna för i helvete! Jag ska göra pension, säger jag! Hur fan kan du missa det när du jävla äckjärna? Fan, pengar blir kommit nu. Ja, jag ska få kreditpaket sig då. Ja, har du redovisat sökt arbete? Ja, jag har gjort all den här jävla skiten. De jävla svinen är ju allt för jävla som är. Jag vet inte fan vad de mest av socialkontoret, arbetsmedlen och försäkringskassan. Ja. Jag vet inte fan vad jag ska göra. Så jävla trött på det jävla fittsamhället. Och du håller käften, kärringjävel! Ursäkta om jag skriker. Men nu ska postbilen rånas. Nu får det vara nog. Åh, fan, det jävlas hela tiden. Men för att ta från den ljusa sidan. Men vad då så det där med postbilen, det var bara liksom... Ja, fan gör vi? Ska vi ta den nu eller inte? Nej, jag är inte 20 år längre. Jag kan inte springa och råna folk mitt på ljusandagen. Jag måste bli vuxen jag var någon. Alltså vad fan, Börje lär inte hänga med om inte han vill. Eller? Ja, det vet du fan alltså. Det är alldeles ljust, det här kommer ju aldrig gå. Ja, det är fan kört alltså. Eller vad fan, hur gör vi? Hur gör vi? Jag tror fan att den drar nu också. Nej, Erika på det. Ja, det kommer någon nu också. Men vad fan? Är inte det där Börje? Har du något problem eller? Problemet, det är fan med du, Bolse! Fick jävla ställe på dig! Nej, vad fan! Jävlar! Guden! Vänta! Börje, fråga fan pengarna! Pengarna! Pension för helvete! Ja, nu jävlar! Fan har du pengarna? I framsätet! I framsätet har pensionspengarna! I framsätet! I framsätet! Ta dem för fan och dra! Här är det. Det här är bara någon jävla papper! Papper? Vad fan är pengarna då? Vad fan? Det är pengarna! Vad ska du med de där postcheckarna till? De är helt värdelösa för er! Måste kunna legitimera för att kunna få ut en enda krona. Fan Börje, vad håller du på med? Vill jag ju dra, fattar du? Vad är det där då? Vad är det här då? Titta. En postcheck, det är en postcheck. Var det så? Det är till dig Börje. Chefen får reda på. Till slut då. Nu tar vi allt från den ljusa sidan. Nu står det fyra kalla bägare och väntar på klubben. Vad bjuder du? Klart jag bjuder. Borde det heligt. Kväll. Kalas. Halleluja! Ja, vad fan. Då är kvällen planerad då. Ja, jag vet inte fan om jag orkar alltså. Vadå, Börje bjuder ju. Gratis är gott ju. Ja, men alltså, fan jag har ingen lust bara. Jag tror fan jag drar hem en ställe nu. Inte min allvar eller? Nej, men... Jo, dra nu. Ja, men vad fan. Skulle du själv då? Ja, men vi syns väl imorgon då. Det gör vi. Ja, det gör vi säkert. Men ha det bra då, grabbar. Ja. Ja. Ha det bra, Anders. Hej då, Börje. Ja. Ska jag ja, hej. Ja, kul. Vad var det med honom nu? Ja. Jag hade väl inte lust. Shit happens, then we die. Nu ska vi göra det, grabbar. Thank you.
Alla våra jävlas ska hävda sig på rätt. Ska man aldrig få någon ro? När man är blottad och utfryst, känslomässigt förfryst och helt